Idag är det dags för lopp. Jag har hämtat ut startbevisen. Nu ska vi hem och äta lite frukost. Okej, nu är vi på väg till starten. Hur känns det? Mycket bra. Bra, det är jättevarmt idag. Det är 21 grader redan och klockan är inte ens 9. Klockan är liksom, ja, innan 9 är det 21 grader redan. Så fint. Och loppet idag är då 15 kilometer. Det är typ 12,5 löpning och 2,5 simning här borta. Fantastiskt. Ja, känns det? Ja, sådär. Hur känns det? Bra. Bra. Applåder! 35 kilometer. Atea Jönköping Swimrun. De är iväg! Ge dem applåder! De är iväg! 35 kilometer! Varsågoda! Ha det roligt! Första löpningen. Sen ska vi simma. Vi är ute på andra varvet. Vi har 2 timmar kvar. Vi är vinnare av mittklassen. Hur känns det? Allihopa! Fanny och Bonny, Team Lars, ni vinner mittklassen! Grattis! Vi har många kvar. Tack. Hur känns det? Det känns bra. Kan vi ta en bild där? Ja. Och 15 kilometer. Ge individuella. Fantastiskt jobbat! En gång! För familjekänslan! Nu är vi hemma. Hur kändes loppet? Det var kul. Vad tyckte du? Det var jätteroligt. Mm. Väldigt rolig bana. Mm. På hemmaplan. Fint väder. Mm. Det var lite jobbigt att simma. Ja, det märks att man inte har simmat på ett halvår. Nej, simhallen har varit stängd så vi inte kunde simma. Mm. Men det var sjukt kul. Extra roligt att vi vann. Just det. Mm. Vi vann. Mm. Grattis. Grattis, tack. Okej, kommentera vad ni vill ha för fler videos här på kanalen så ska vi ta lite tid att göra mer videos. Mm. Hej då! Hej då!